Dagens artist är på plats. Vi pratar om dramatiken när man är som liten. Man pratar om den där magin man kände. Och alla sakerna man drabbades av också. Så jag tänkte att du skulle få avsluta meningen. När jag var liten så drabbades jag av... Jag drabbades av stamning. Stamning? Yep. När kom det? När jag var 5 år gammal. Vad hände då? Minns du? Yep. Vi hade precis flyttat till Sverige från Iran. Och jag och min kusin brukade leka oss där. Sen min kusin stammade och sen kort efter så började jag också stamma. Och det var svår stamning. Så det smittade av sig, tror du? Ingen aning, det var ingen som hade något svar på det. Min mamma tog med mig till alla de här talpedagogerna och specialisterna. Nothing helped. Alla bara, I'm sorry, but din son är lite speciell. Vi har försökt, men det funkar inte. Han stammar fortfarande. Men så ni fick egentligen det svaren från alla de här experterna liksom, att jag är ledsen med det, så här det kommer att bli. Ja. Men vad var reaktionerna från där? Så minns du liksom hur det var? Alltså det var ett helvete. Det var alltså like alltså barn, de är så ärliga i den åldern. Så typ i låg- och mellanstadiet så hade jag blivit mobbad på grund av det. De skrattade ut mig och, för det är svår stämning. Det var inte bara liksom lite grann. Det var liksom det var liksom skitsvårt var det. Alltså det står så här, ungefär 5% av alla barn har stammat någon gång under den här perioden. När man är mellan 2 och 5 år gammal. Fler pojkar än flickor stammar. Symptomen är övergående hos ungefär 3/4 av de barn som börjar stamma. Har barnet stammat i flera år är det större sannolikhet att barnet kommer att stamma även som vuxen. Större från Stamningsförbundet när man pratar om stamning hos barn. Men jag hör ju ingenting hos dig nu. Är det sant? Ja, alltså jag brukar känna ibland att när jag pratar så kommer det lite stamning. Men det kanske inte hörs. Alltså jag har inte lagt märke till det. Berätta, ja, du måste ju berätta om det här alltså, för det här kan ju vara kan vara jobbigt för barn. Ja, det var jobbigt för dig, du blev mobbad. Alltså jag kunde ligga i sängen på nätterna och bara hade svårt att sova. Jag bara grät, jag vill också prata som de andra barnen. Fast så fort man öppnar käften, då var det liksom såhär och då känner man ibland att man förstörde viben när någon berättar något skämt och man bara hoppar in så här, man bara och de bara okej, just kill it man. Kände du att du började undvika situationer just för att de kändes jobbiga liksom, för att du visste att du skulle stamma liksom? Hur kunde det se ut? Typ när man var någonstans och man skulle fråga någonting, jag vågade inte liksom prata så här, så jag bara bad en kompis, kan du fråga hur mycket den här kostar, kan du så här, och så bara i liksom klassrummet när man skulle, man vågar inte svara på frågor, du vet, när läraren frågar så här, vem vet svaret där, jag bara jag vill inte räcka upp handen för fast att du kunde svaret. Ja. Så bara, och du träffade logopeder. Yep. Bland annat. Och de bara kunde förutse din framtid och bara att du kommer stanna här, för att nu stammar du inte. Så någonting har ju hänt, någonting har du gjort, Cody. Ja. Det som hände var att jag var 12 år gammal och så typ på den tiden då spelade MTV väldigt mycket musikvideos, och så satt jag framför TV:n och så kom en musikvideo, en ny låt med Tupac. Den hette California Love. Och jag tyckte han var så jävla cool. Jag bara shit, den här bandana West Coast och du de här kläderna bara de hade på sig. Bara överkropp, tatueringarna. Jag bara shit, vilken cool kille liksom så. Och det här gestikulerar med händerna och så där. Och så stod jag framför TV:n och bara California Love. Exakt. Och sen bara du bara rycktes med. Jag var helt såld. Jag bara stod framför TV:n och bara försökte rap. Jag visste inte vad rap var faktiskt. Jag hade hört rap, men jag var inte så inne i hiphop och så. Jag lyssnade på Eurotechno. Så hiphop var inte min grej. Jag försökte babbla någonting som skulle likna rap. Men sen så insåg jag, hey, wait a minute. Jag stammar inte när jag rappar i takt, eller så babblar i takt. Så där fick jag en revelation. Wow, vi tackar Tupac för det.